Välkomna tillbaka till En natt med anime. Ni har precis sett kvällens öppningsfilm Spirited Away av Miyazaki. Och gillar ni den här så finns det chans att se fler av hans filmer i höst. Ja, hans troligtvis mest kända film, Totoro, var uppe på bio i år och kommer på DVD nu i höst. Om den inte redan har kommit ut. Det var lite så här tveksamt om exakt vilket datum. Men den är på gång. Och sen finns det en annan också. Ja, Häxans expressbud, eller Kikis expressbud. Boken finns faktiskt översatt på svenska också. Och den filmen är också på väg. Om det var upp på bio eller upp på DVD är svårt att säga än så länge. Detta om Miyazaki alltså. Du, jag tänkte vi skulle gå in på historiken för att anime är ju ganska poppis och ganska trendigt i vissa kretsar i alla fall just nu här i väst. Men det har ju en del år på nacken, den här konstformen. Ja, man brukar säga att den startade 1963 i och med Osamu Tezukas Astro Boy. Och därifrån så har det väl gått. Det var väl de som hade sett de här på 60- och 70-talet som växte upp då. Och det var väl precis i början av 80-talet som det verkligen hade börjat bli liksom ett nörderi av det här. Och det fanns hängivna fans som köade utanför biosalongerna och kom tidningar om dem och om de här tv-serierna och så vidare och så vidare. Det slog mig just att vi är inte purunga direkt, men man behöver inte ha ångest för det nu när man ser gammal. Men om vi säger så här, varför är det så otroligt populärt då i Japan? Ja, alltså vilka behov fyller det här? Ja, det kan man ju skriva en hel uppsats om faktiskt. Men man kan väl komma bara till slutsatsen egentligen. Och gå rakt på sak. Man märker väldigt mycket bara när man tittar på de här månadstidningarna som behandlar japanska tecknade tv-serier och popularitet och skriver lite artiklar om och så vidare och så vidare. Deras popularitetslistor är inte vilken serie som är bäst utan vilken figur som är bäst. Topp 50 tjejer, liksom. Topp 50 anime-killar är deras topplistor. De är alltså väldigt karaktärsbundna. Det är det som är huvudsaken med dem. Att det blir som en sorts... Ja, det är figurerna som drar storyn framåt. Berättelsen är underordnad. Det är figurerna som... Så det är karaktärerna, fördjupningen i karaktärerna som betyder allt? Ja, eller precis. Mycket, så att det blir som en sorts virtuell idoldyrkan på något vis. Och det är troligtvis det som har dragit det här under alla år. Och får folk att bli så pass... Lite som Harry Potter. Ja, faktiskt. Men tror du, alltså, finns det någon slags kulturell skillnad som gör att det här behovet av idoldyrkan är större? Det var troligt förutfattad mening av mig. Nej, det tror jag faktiskt inte. Med tanke på att japansk tecknad film har gjort en succé som den har gjort, vart den har gått i världen, så att säga. Visst, det kan finnas vissa skillnader, men jag tror att det är väldigt allmänmänskligt egentligen. Och att det funkar i alla åldrar, höll jag på att säga, men alla kultursfärer. Det har ju blivit väldigt populärt i USA, det har blivit väldigt populärt i Sverige. Och men det tar lite olika lång tid innan det liksom fattar eld, men när det väl kommer igång så beter sig nästan svenskar och japaner och amerikaner på precis samma sätt. Men varför tog det då så lång tid innan det slog över? För jag vet att det var ju poppis på 80-talet var det väl i Sydeuropa? Ja. Men det tog ett tag innan det tog fart här? Ja, alltså precis som i Japan så tar det ju ett tag innan... Det krävs ju att man tittar på det som barn och sen växer upp och har med sig det här upp som vuxen, och det är då det blir ett riktigt nördande. Man nördar sig inte så här jättemycket när man är 12. Gör man inte det? Nej, men kanske inte. Men finns det några bieffekter då på det här? För att man kanske kan tycka att det kan bli en ganska romantiserad bild av det japanska samhället också? Ja, det gör det ju. Som sagt, de brukar säga att japansk tecknad film handlar inte om det japanska samhället, utan det handlar om hur japanerna skulle vilja att deras samhälle ser ut. Sen är ju just den tecknade filmen, till skillnad från serierna, är ju nästan alltid... deras målgrupp är nästan alltid barn och ungdom i mycket högre utsträckning, och det är mycket mer, det är högre vad ska jag säga, action och fantasy och sånt där i de tecknade filmerna. Serierna kan vara lite mer down to earth. Men samtidigt också, om det är så här stor succé föder också en ganska aggressiv marknadsföring. Och det handlar ju inte bara om själva filmerna och så vidare, utan det är ju en otrolig industri runt omkring det med, absolut. Med merchandise och produkter och så vidare. Med dockor liksom. och med leksaker, och det är där alla pengarna ligger faktiskt. Det finns ju, som sagt, det finns en hel stadsdel i Tokyo som mer eller mindre livnär sig på bara just galningar av tecknade filmer. Som bara butiker säljer såna här dockor och säljer specialsaker och kuddomslag med karaktärerna på och så vidare och så vidare. Oj, vi ska visa den här. Hoppsan, nu gick den sönder lite grann. Ja, det gjorde kan se den här. Det finns ju massa såna här varianter av farligt. Det finns riktigt extrema fans gör såna här grejer som att amatörer sitter och tillverkar små egna figurer själva
och gör alltså avgjutningar. Och de här är väldigt inexakt vetenskap. Man får helt enkelt fila och hålla på och putsa själv. Och det finns en hel kultur med folk som lägger ner tusentals kronor, sitter timmar och putsar på dessa resinmodeller och ska måla dem och göra dem till riktiga konstverk. Och ja, bara det är ett nörderi på hög nivå. Och är väl också ett tecken på att det är just figurerna som är i fokus. Det är därför det finns såna här... Det är just därför som dockkulturen liksom är så pass stor. Nu hoppas jag verkligen inte att jag har sabbat din dyra bak. Nej, jag lägger ner den så länge. Ja, hon kan inte stå riktigt den där. Jag förstår. Vi ska titta mer på de där grejerna sen. Men för att ge er en bild av precis hur hängivet det kan bli bland anime-fans i väst i alla fall, så ska vi visa ett kanadensiskt reportage nu. Anime Uncovered.